And you know what, musicians are very capricious people. Yeah. Man hör ju att Jag hör lite. Vem är han? Crocodile Dundee? Är det han som spelar Jokern i Batman? Keith Richards, oh my god. Sjunger han? Han ser jävligt Han är lite lik Einstein. Har du sett bild på honom? Vad fan är Einstein? But you look very good. Fräsch. Jag tycker inte han ser fräsch ut, den här gubben. Jag tycker han är fin. Men heter han inte Albert Einstein? Han har varit med om en... Han såg Jo, men... Han såg ut som han. Einstein skapade Frankenstein. Frankenstein är en jävla skräckfigur. Ja. Och Einstein. Einstein, han skapade glödlampan. Han skapade glödlampan, Einstein. Eller vad skapade han? Ja, jag vet. I know by experience that you don't actually ever grow up until the day that you finally do croak. Han kör sin grej. Han är ändå så här bra livsinställning. Ja. Men det där håret måste han göra någonting åt.